har du varit experten hemma i tv-soffan. Nu har du chansen att vara med och tävla på riktigt. Bilda ett lag tillsammans med en vän, partner eller släkting som är över 15 år. Skriv ett kortfattat brev, bifoga ett fotografi och skicka det till Upp till bevis, Sveriges Television 212 01 Malmö.